här videon så hade jag tänkt att testa godis. Och det här godiset köpte jag i somras. När jag var i... Vad var det? Sundsvall kanske det var jag köpte det. Jag kommer inte riktigt ihåg. Och så här ser det ut. Och alltså det kan vara gammalt. Det vet jag inte. För jag vet inte hur länge den här ska hålla. Men det kanske står. Ingen aning. Men jag tänkte ta och testa den här ändå. Och se om den är gammal eller inte. Alltså man kan ju alltid smaka. Och alltså... Jag gillar ju typ inte ens godis. Egentligen så... Jag är ju helt säker på att jag inte kommer tycka om den. Men man kan ju testa. Så här ser det ut. Vi öppnar upp den. Man får den servett. Så är det väl potatismos tror jag. Ketchup. Den är alldeles så kladdig. Och antar att det är pommes frites. Så får man en liten gaffel med. Jag mår illa. Det luktar så äckligt. Okej, jag börjar testa en pommes frites. Det smakar inte gammalt, men alltså jag gillar inte såna här godisar. Det smakar som så här geléorm som man kan köpa i lösgodis och jag gillar inte såna. Jag gillar ju typ inte godis överhuvudtaget, men alltså fy, nej. Det smakar precis sån och jag gillar verkligen inte sån. Så att, nej, den var inga höjdare. Sedan så tar jag väl lite ketchup då, och det är så kladdigt. Helt klart bättre. Det var typ det godaste hittills, men alltså... Jag kan inte säga att den var god, alltså nej. Sen tar vi väl lite potatismos. Det smakar bara socker. Det smakar inget annat än socker. Alltså denna i huvud taget smakade bara socker. De som gillar smaken av socker, alltså den här var helt hopplös. Den här spricker typ bara man rör den. De som gillar smaken av väldigt, väldigt, väldigt mycket socker, de kan nog tycka om den här. För alltså, det smakar typ bara socker. Det smakar inget annat än socker nästan. Och nej, alltså det var verkligen ingenting för mig. Så den här, alltså den får väl en... Alltså den var ju bättre än sushigodiset jag testade en gång. För det smakar ju alltså skit. Det var ju inte, alltså det här smakar inte skit, men jag tyckte inte om det. Och det smakar inte gammalt alls, men... Nej, jag tyckte inte om den här faktiskt. Och den får väl en tvåa, men den var godare än sushigodiset. Alltså först när man smakade sushigodiset så var det väl helt okej. Men sen när man skulle äta mer av dem, man bara... Det kändes typ som att man skulle spyra av. Och det var allt för den här lilla korta videon. Men ni får ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hejdå!